Hej och välkommen till GIG Swedens lärartips och Oktober. Jag heter Martina Somro och med mig har jag Anna-Lena och Daniel. Vad har vi för något kul på att berätta om idag då? Ja, jag tycker vi börjar med det här, Rakel. Ja, det här är ju en av mina absoluta favoritfunktioner som jag har längtat så länge efter. För det är ju så att det kommer oftast på engelska först. Och nu äntligen har det kommit på svenska. Screencast. Tyvärr vet jag faktiskt inte att det heter något käckt på svenska. Det kanske kommer sen. Men det är ju att man spelar in sin egen skärm. Och inte bara vanlig skärmdumpsinspelning, utan här finns det fler funktioner. Du kan hämta den på en Chromebook längst ner till vänster på den lilla ringen där, så finns den. Finns den inte där så kan du söka efter den, Screencast. Och det är alltså den lägger sig ju nere som en liten app, och så kan du välja om du vill spela in hela skärmen, en bit av den. Och så kan du prata till, och så kan du längst ner i högra hörnet så finns det ett verktyg för att rita och skriva samtidigt som du pratar. Och så det fantastiska är att den transkriberar. Den liksom tolkar det du säger så att det blir text som ni ser där i högra kanten. Och där skrivs allting ner på svenska, det jag säger. Och sen när jag är färdig och klickar på stopp så kan jag titta på den här texten, ta bort, redigera om det blivit något tokigt eller otydligt innan jag vill dela den vidare. Och här kan man ju då också, det mest fantastiska är ju att man kan välja språk. Så även om jag talar svenska så kan jag få det på arabiska eller engelska eller vilket språk som nu eleverna skulle önska höra det på. Och det tycker jag är fantastiskt. Jag behöver inte använda Google Translate. Och här finns mycket, och inte minst då den sista lilla dela-knappen. Där man sedan då kan dela det med elever. Du kan lägga den i klassrum. Du kan ge den till eleverna på annan plattform. Vad du nu använder för någonting. Och Anna-Lena, visst kan man använda den här och se på andra verktyg också? Ja, så man måste inte ha en Chromebook när man tittar på det. Har man delat med den här dela-knappen så kan man titta på det på vilken enhet som helst. Tror jag, men på flera olika i alla fall. Inte bara Chromebook. Och det här tror jag är ett verktyg som både lärare kan använda för att spela in lektioner eller arbetsmaterial. Och elever att presentera sitt arbete om man inte vill stå framför klassen. Man vill prata i lugn och ro hemma. Så att det här tror jag kommer bli en hit. Verkligen. Ja, det tror jag också. Och just att man kan klippa in sig själv där lite i kameran på hörnet också. Ja, det också. Så man kan se läraren eller elever som presenterar också. Det är en liten men viktig detalj, tror jag. Mm. Ja. Bra. Ska vi se vad vi hittar härnäst? Åh, en till rolig sak. Ja, en till rolig sak. Ibland måste man ju få skapa. Och även om jag, som ni ser här, jag har försökt rita lite. Det är inte en konstnär. Men här kan man faktiskt rita och skapa på massa olika sätt. Dels rita direkt på skärmen här som målarduk. Men du kan också lägga in en egen bild på till exempel Mona Lisa. Och så lägger du ett lager till på din målarduk. Och så ritar du på den och målar Mona Lisa som du tycker att hon ska se ut. Och sen tar man bort den äkta bilden. Och så vips har du en egen bild av Mona Lisa. En del skulle kalla det fusk. Jag kallar det för hjälp. Så att här finns mycket. Och skapa och troga lära. Vara lite kreativ. Ja. Vi hade idrottsläraren som la in en Google Map-bild i botten. Och så markerade de ut var orienteringskontroller fanns någonstans. Mm-hmm. Det var ju verkligen kreativt. Så det här kan användas både av elever och lärare också. Mm. Var jag lite snabb där, men nu hoppar vi framåt. Och det här är ju också en favorit som faktiskt har funnits väldigt länge. Men ibland får man påminna om sånt där som har funnits som man kanske har glömt bort. Och det är kommentarsbanken i Classroom. Ni ser den lilla pilen där som jag pekar på, en liten symbol. För där kan du alltså skriva kommentarer som sparas.
Och har du till exempel 30 elever och alla har skrivit en uppsats och alla har glömt styckeindelning eller liknande, så blir det lite tjatigt att sitta och skriva det. Och då kan du spara de här kommentarerna och så klistrar du in dem till de som behöver det. Och har dem sparade och de finns kvar hela tiden, även om du stänger ner det klassrummet, så har du kvar dem i andra klassrum och de finns så du kan använda dem. Ta bort, lägga till, redigera. Supersmidigt för stressade lärare som vill effektivisera. Mm, ett riktigt bra tips att påminna om. Och här är en sak som också har funnits ett tag. Att man kan göra i dokument så kan du få det sidlöst. Annars när man öppnar ett dokument så har man ju ganska liten plats att skriva på. För det är anpassat efter A4 om man ska skriva ut det. Men det är ju ganska mycket nu som man aldrig skriver ut. Och då kan man alltså göra den här bakgrunden sidlös. Så att du får inga sidbrytningar och du får ett bredare fält att arbeta på. Så om man till exempel ska lägga in tabeller och sånt, så har man en större yta att vara på. Och det jag tycker är så himla smart med det här, det är att om man skulle vilja skriva ut det här, då behöver man bara trycka på skriv ut. Så formateras det om automatiskt till det utskriftbara ytan. Så man behöver liksom inte gå in och ändra någonting annat. Och det hittar man lätt under arkiv och sidinställningar. Så kan man välja både att ha sidor eller inte. Så det kan man växla fram och tillbaka. För det är ju faktiskt så att vem har inte varit med om att det har brytits av på ett helt fel ställe. Och så blir allting jättetokigt. Mm. Eller att man ska planera någonting som aldrig ska skrivas ut. Och så får man jättesmala fina matriser. Mm. Ja, men det har varit tips. Mm. Ja. Ja, och nästa sak som vi kan tipsa om är ju det här med smarta chips. Och då har vi ju kunnat infoga emojis i dokumentet ett tag. Men nu kan vi göra det även i kalkylark genom att skriva där snabela och emoji. Så får man upp den här menyn att välja mellan. Så testa det och lägg till lite emojis i era kalkylark och leta upp stämningen lite, kanske. Ja, det är jättebra om man vill ha bildstöd i kalkylen också. Verkligen. Med en liten emoji. Mm. Emoji är alltid roligt. Absolut. Och här är ett till tips med att få större plats. Och det är man jobbar i Google-presentationer. Jag gör ofta arbetsblad till eleverna i presentation. För att jag tycker det är så lätt man kan flytta bilder och text och lägga för och bak och på ett mycket enklare sätt än i dokument. Men då när eleverna ska jobba med den här presentationen så blir det ju på en ganska liten yta. Men då kan man ta bort filmrutan till vänster. Och man kan ta bort linjalen. Och man kan visa det i hel skärm. Och då får man helt plötsligt en mycket större yta. Att jobba med. Och då blir det ju lättare. Även om eleverna har mindre Chromebook. Så funkar det riktigt bra. Mm. Så ni ser skillnaden där på höger och vänster bild. Med eller utan. Mm. Hur gjorde du för att få det så, Anna-Lena? Ja, jag går in på visa och så tar man bort att den ska visa en linjal och stödanteckningar och filmremsa och så. Och så kan man klicka där och få en hel skärm. Och så kan man ju också klicka på hel skärm på tangentbordet på Chromebooken så att man får bort alla flikar och sånt. Och då blir själva... Man hittar under visa i menyn. Men hur får du tillbaka det sen då? Ja, då får man gå tillbaka. Då kan man ju trycka på helskärmsknappen på... tangentbordet och så går man in och letar på visa och så tar man tillbaka de här filmremsan och alltihopa så ser man det igen. Ja, och sen så har vi ju kunnat formatera text i formulär ett tag vill jag minnas, men det här med att faktiskt länka, lägga in en hyperlänk, det tror jag är lite nytt. Så har ni inte testat det så gör det i formulär. Martina, formatera text. Om inte alla vet vad det betyder. Nej, precis. Att använda fetstil eller göra texten kursiv. Att man kan stryka under sin text. Mm. Och så det här nya då med att man markerar och kan lägga en länk till någonting som man vill länka till. Liten men bra funktion. Ja. Absolut. Ja. Det har varit efterlängd länge. Det blir så mycket snyggare än att ha hela länkadresser. Verkligen. Ser proffsigt ut. Ja. Ja, och sen så är lite sorgligt här med att Jamboard upphör då 2024, alltså nästa år. Så det är dags att säga hej då.
Jamboard som vi har gjort sedan tidigare kommer att sparas ner som pdf. Men vi kommer ju behöva återkomma till Jamboards ersättare FigJam. Där man bland annat kan skapa oändliga sidor. Så det är inte bara att man hålls inom en yta. Så det finns rätt så många fler funktioner i FigJam. Har ni inte testat så gör det. Men vi får återkomma helt enkelt längre fram kring detta. Det gör vi. Kommer vi tipsa hur man kan använda det. Ja, och så kan man ju också använda teckare målarytan som du visade, Rakel. Om man vill göra anteckningar bara som en whiteboard. Om man inte vill ha alla funktionerna. Ja, precis. Ja, men det här ska bli... Ja, det här ska bli kul. Men det här är verkligen lite mer avancerat än Jamboard. Ja, det ska bli jättekul tycker jag att se. Mm. Det roliga med Google Workspace är att det hela tiden kommer ju de här roliga nyheterna. Så att man kan ju aldrig säga att man kan allting. För det här är ju mycket kul som kommer. Mm, och vill man tycka till kring saker som händer eller som man saknar, vad ska man då göra? Ja, då har ju de den här funktionen att man kan lämna feedback. Och mycket av det som jag tycker att de gör och utvecklar, det är ju sånt som de har fått feedback på. Så att om man saknar en funktion i Google-verktyg, då kan man gå leta reda på i deras verktyg så finns det ett frågetecken någonstans eller så står det hjälp. Och så går man in där så finns det då hjälp för att förbättra till exempel presentationer eller skicka feedback till Google. Och då, de här står lite på olika ställen i olika verktyg. Men där man klickar på det, då får man upp en ruta där man kan skriva och berätta om vad det är man tycker ska utvecklas eller saker man saknar. Och man kan också bifoga bilder. Och jag skriver alltid på svenska så man behöver inte känna att man ska översätta saker heller utan skriv. Vi har hört från säker källa att de läser allt. Ja, för det trodde jag ju första gången. Det här finns ju inte någon som läser. Men de gör verkligen det. Och de lyssnar och de tar till sig det som vi vanliga lärare in i klassrummet tycker. Ja, och ju fler som önskar samma sak, ju mer intressant blir det ju för dem att utveckla just den biten. Så... Kul, många tips i oktober. Verkligen. Ja. Och vi vill ju tacka så mycket för att ni lyssnade den här gången. Och vi kommer ju tillbaka så att ni slipper oss inte. Tänker att det blir november. Så det håller vi tummarna för. Så stort tack för den här gången. Och på återseende. Och ut och testa och pröva allting nu. Gör det. Hej. Tack för oss. Hej då. Hej då.